Musiken, första låten är klar och in på golvet, ut på golvet kommer 123 ovillig och inmanning. Så kör vi. Lycka till. There's a little man with a billy goat cart. He thinks he's crazy, but I say he's smart. You can see him every day going in and out.